Då ska vi titta på integraler. Hur man beräknar arean under en kurva. Och det här finns det inget om i formelsamlingen. Exakt varför eller hur det är. Men det som är minnesregeln som ni ska komma ihåg och vilket lektionen ska leda till är att arean under en viss kurva. Vi skulle kunna börja med att beräkna, rita en liten kurva bara. Tänk att vi har en y-axel och vi har en x-axel. Och så har vi någon kurva som går något sånt här kanske. Sådär, vad vet jag. Och så säger vi att vi har något visst x-värde här som vi kallar för a. Och så har vi något x-värde här borta som vi kallar för b. Och så säger vi att vi ska beräkna arean under kurvan som vi har där. Alltså vi ska beräkna den här arean. Hur gör man det? Och den här funktionen, den kallar vi för f av x. Jo, då kommer det att vara så att det finns... Det tillvägagångssätt vi kommer att använda oss av är att arean, den gröna då, kommer att vara lika med... Det var ett fult lika med. Det kommer att vara lika med integralen från a till b för funktionen f av x och med avseende på x, säger man. Det finns några olika ord som kan vara bra att känna till här. Det här tecknet här kallar vi för integraltecken. Det här kallar vi för nedre integrationsgräns. Det här kallar vi för övre integrationsgräns. Det här kallas för integranden. Och det här, det är med avseende på vilken integrationsvariabel vi integrerar över. Det här kan låna som rena om man grekiskan så här långt, men vi ska försöka titta på varför det är så. Sen så kommer det vara så att man går vidare härifrån med att man tar ut den primitiva funktionen till f av x. Så man kommer att ta reda på den primitiva funktionen. Och det har vi tränat på tidigare. Till f av x. Och sen så kommer det vara så finurligt att arean kommer att vara den primitiva funktionen av den övre integrationsgränsen, av b alltså, minus den primitiva funktionen av den nedre integrationsgränsen. Och det kommer vara sant att det är lika stort som arean. Nice, va? Och vi ska försöka titta på varför det är så idag. Hur kommer det sig att det här är sant? Så det här är viktigt att ni skriver upp, för det här är som ett recept som ni kommer följa sen när ni räknar. Så skriv av det där. Så. Har ni skrivit av? Inte riktigt än. Ja, en liten sak jag glömde naturligtvis. Här så ska det stå att det är gränserna här också utsatta. A och B är utsatta här också. Vi skulle kunna skriva gränserna med rött. För det har vi gjort innan så. A och B. Och där har vi B. Och där har vi A. Så förstår man vart de kommer. Så. Mm. Kan jag byta nu? Ja. Okej, vi ska titta lite grann på det här med hjälp av en hemsida. Ser ni här? Här har vi en funktion. Den blå funktionen här. Och den går så här. Och säg att vi skulle vilja veta vad är arean under den här kurvan här. Från här till den här stället där det står x1 nu. Hur stor är arean? Och är ni med på att jag skulle kunna liksom uppskatta hur stor den är genom att räkna ut arean av den här rektangeln? Är det sant? Skulle jag få för mycket eller för lite area? För mycket, eller hur? Och då kan vi titta lite grann på vad vi har här och vad vi ser. Här borta så står det ett summatecken. Har ni någonsin sett det här förut? På internet. Vi ska titta lite grann på vad det betyder. Här så står det f av x1 multiplicerat med delta x. Mm. Och då kan vi kolla, okej, vad är delta x för någonting? Jo, delta x är 2. Och det beror på att det är två enheter här längs x-axeln. Ser ni det?
Så basen är 2. Och f av x, vad är det för f av x i menar jag? Vad är det för någonting i det här fallet? Vad skulle det motsvara? Jo, det är funktionens värde för det här x-värdet, för x i, eller hur? Så det är höjden på den här rektangeln. Och ni är med på att arean för rektangeln, det är just f av x i multiplicerat med delta x. Eller hur? Mm. Och låt oss se, vad händer om man istället delar upp det i 2 stycken rektanglar? Ser ni nu? Okej, är det här en bättre uppskattning eller approximation som vi säger? Är den bättre eller sämre? Lite bättre, va? Eller hur? För vi har tagit bort det här biten. Och nu så är det 2 stycken rektanglar där delta x nu istället är 1. Och då ska jag bara förklara lite grann hur det här summatecknet fungerar. Så jag ska rita av på liknande sätt här. Tar och använder mig av vitt istället. Y och x. Funktionen går något sånt där. Vi vill beräkna från här till hit bort. Och nu har vi delat in den i 2 stycken istället. Så. Okej, så arean av de här 2, det kommer alltså vara en uppskattning av hur stor arean är under den blå grafen. Och är ni med på att arean av de här rektanglarna måste vara lika med den första arean här. Och avståndet här var alltså just nu delta x. Och vi visste att det var 1. Och här är det också delta x. De avstånden är delta x. Och höjden på den här rektangeln är ju f av x1. Det första x-värdet. Och höjden på den här övre här, det måste vara f av x2. Så arean, den kommer ju vara samma sak som f av x1 multiplicerat med delta x plus area, höjden på den andra rektangeln också multiplicerat med delta x. Är ni med på det? Arean på de här rektanglarna måste vara lika med funktionsvärdet för den första här multiplicerat med delta x, hur bred den är, och sen plus den andra rektangeln som har höjden f av x2 multiplicerat med delta x. Är ni hur? Ja. Va? Varför? Jo, det är för att arean på en rektangel, det är basen gånger höjden. Eller hur? Och vi har 2 stycken sådana nu. Men ett annat sätt att skriva det där i matematiken, det är att man använder sig av summatecknet. Och det här kommer att bli väldigt smart och intelligent sätt att skriva om man har väldigt, väldigt många rektanglar, vilket vi kommer att få. Och då kommer man att skriva att vi har i från i lika med 1. I det här fallet, vad kommer vi att gå till här? Hur många i kommer vi att gå till? Hur många rektanglar har vi? 2. Och sen så skriver man bara att det är av f av x i. Och sen kommer man liksom att multiplicera det här med delta x hela tiden. Så det här summatecknet, det beskriver exakt samma sak som det står här uppe. Så det betyder att först så kommer vi att få den första. Då stoppar man in 1 här. Då får man f av x 1 multiplicerat med delta x. Sen ska man addera nästa tal. Och då blir nästa tal 2. Då blir det f av x 2 multiplicerat med delta x. Och det är hela idén med det här summatecknet. Mm. Jag ska ta upp den där bilden igen. Och så ska vi titta hur det här förändras när vi får fler rektanglar. Ja, ska vi gå tillbaka? Mm. Vad är det för tecken under den där summan? Här, det är ett i. I är lika med 1 står det. Nu ska vi kolla vad som händer om vi gör fler och fler rektanglar. Ja. Så. Vad händer när vi får fler och fler rektanglar? Ni kan som sagt titta på det igen lite senare. Okej, titta. Om vi får 3 rektanglar. Eller 4 rektanglar. Då ändras det här så att vi har 4 stycken olika rektanglar, eller hur? Och det betyder att det är alltså summan av f av x1 som nu är så bred. Nu är delta x 0,5 istället. Och höjden skulle vara höjden av det här. Alltså funktionens värde vid det här x-värdet. Sen plus nästa och så vidare. Så det här, det betyder alltså bara summan av alla de här rektanglarna. Är ni med? Och vad händer när jag låter de här bli fler och fler? Jag får en bättre och bättre approximation av arean, eller hur?
Nu, om jag adderar de här rektanglarna som är nu, då ska jag få en area som är ganska lik den som är under kurvan. Och det som vi pratar om när vi pratar om integraler, det är att vi låter det bli oändligt många såna här rektanglar. Så att delta x kommer att gå mot noll. Ja? Och i förra kursen i matte C så pratade vi om gränsvärden. Och det är bevisat att gränsvärdet, det kommer att gå och bli följande integral. Titta. När vi låter delta x gå mot noll så att det blir oändligt många rektanglar, då säger vi att ja, det är integralen. Och i det här fallet så är integralen från 0 till 2. Av den här funktionen f av x. Och då säger man med avseende på variabeln dx. Och det ni ska tänka här bara nu. Det här är inget hokus pokus att det står just f av x dx. Dx betyder ett oändligt smala rektanglar betyder det. Att varje rektangel är oändligt smal. Och det ska multipliceras med funktionens värde för varje x-värde. Så vi kan titta lite grann bara på den bilden också lite generellt. Oj. Tänk att vi har den här funktionen igen. Vi ska göra mellan samma punkter. Från här till hit bort. Och tänk nu att jag delar upp den här i oändligt smala rektanglar. Alltså jättesmala rektanglar. Där den här bredden här. Den här bredden. Det är dx. Ja? Och vad har vi för funktionsvärde här tror ni? På varje rektangel. Vad är höjden på rektangeln? Jo, det är f av x i varje punkt, eller hur? Och därför så är det ju så att arean är lika med integralen från 0 till exempelvis då vi kan säga b. Från 0 till b för f av x, för det är höjden på varje sån här rektangel, gånger det oändligt smala bredden. Ja? Så egentligen så är det som ett gångertecken där, men vi skriver egentligen inte ut det. Ja? Utan står ingenting så är det liksom samma sak som att det vore multiplikation. Och därför är arean det här. När vi får oändligt många små rektanglar, då säger vi att det är integralen. Ja? Och nu ska vi ta och titta på ett annat exempel. Och titta på rent intuitivt hur man kan förstå det här igen. Och vi ska använda oss av begreppet med sträcka och tid. Yes, okej. Okay. Du kan få titta på den här bilden medan ni skriver av igen. Så kan ni se hur det förändras. Jag ska bara... Vad sa du? Var står det två? Här? Där? Okej, anledningen till att det står en två här. Det är för att jag har två stycken rektanglar. Jag hade två stycken. Kolla här. Anledningen till att det står en två är att jag har den. Och den, va? Och anledningen till att det är en 2, det är just för att jag ska gå från x lika med 1, det är det ettan här betyder, till x lika med 2. Alltså till det andra x-värdet, inte lika med, men från det första x-värdet och sen höjden av det andra x-värdet. Och det är därför det är 2. Kan du gå ner så att jag ser varandra? Ja, en fråga, Jonathan. Är de där två lika varandra? Båda där? Vilka? Den ena, den vet jag inte, den andra två där. Precis. Eller snarare så är det så att... det kommer att förklaras lite senare. Alltså, i det här fallet, jag skulle kanske... Om B1 här, precis. B1, det skulle vara den här punkten. B skulle vara den punkten. Det skulle vara x-värdet som vi har där alltså. Ja. Då skulle det vara samma sak. Ja, jag kan ta upp den så kan ni få titta på den igen. Så, alltså kolla. Om man har en rektangel, inte så bra uppskattning. Sen låter vi det bli fler och fler rektanglar. Då ser ni att vi kommer närma oss den verkliga arean under grafen, alltså under kurvan. Eller hur? Ja. Och ni ser hur delta x minskar. Det här betyder att det här är bara liksom additionen av alla de här små rektanglarna. Det är det här tecknet betyder. Och till slut så blir det integralen om man låter det gå. Man räknar ut vad gränsvärdet blir. Och då blir det integralen. Och vi ska titta lite grann på varför är det så att det här integralen, varför är det så att det ska beräknas på det här sättet? Just att det är primitiva funktionen av det övre gränsvärdet minus primitiva funktionen av det nedre. Varför är det så? Okej, okay, då ska vi flytta oss lite grann åt höger. Och så ska vi kolla på ett intuitivt exempel med sträcka och tid. Tänk er att vi har ett...
en graf som säger oss hur sträckan förändras med tiden. Mm. Och låt oss säga att jag vet att den funktionen, den här sträcka-funktionen, låt oss säga att jag vet att den förändras på följande sätt. Mm, den förändras så att 16 t-kvadrat kanske. Så att, vad skulle det här innebära? Jo, det skulle innebära att vid tiden 0 så har jag inte färdats någonstans, va? Vid tiden 1 så har jag färdats 16 plus 1 i kvadrat, eller gånger 1 i kvadrat, va? Och så vidare. Och vilken typ av funktion skulle det här bli? Jo, det skulle bli en andra grads funktion, va? Något sånt här. En parabel. Den skulle se ut någonting sånt. Och vad skulle det bli om jag deriverade den? Vad skulle jag få om jag deriverade? Derivera. Vad skulle hända då? Mm. Vad skulle först och främst axlarna vara på vårat, det vi får? Vad skulle axlarna vara? V, va? För hastigheten, va? Hastigheten, hur den beror av tiden. Och hur skulle den bli? Vi kan kolla på vad hastighetens funktionen skulle bli då. V av t. Och anledningen till det här, det är för att vi vet att deriverar vi sträckan så får man förändringen av sträcka per tidsenhet, eller hur? Och då får man v. Oops. Då får man alltså hastigheten v. Mm. Och hastigheten, det är ju egentligen inget annat än hur förändras sträckan per tidsenhet. Så vore sträckan till exempel här, vore den i meter exempelvis, då skulle hastigheten bli i vilken enhet då? Om tiden, säg, om vi säger att tiden i sin tur vore i sekunder. Om tiden vore i sekunder. Precis, då skulle hastigheten bli i meter per sekund, va? Och låt oss kolla på, hur skulle den se ut då? Om vi deriverar 16 t kvadrat, vad blir det då? Om man deriverar 16 t kvadrat. 32 t, va? Och vad är det för typ av funktion? Linjär, va? Och den skulle se ut någonting sånt här. Ja? Nu har jag inga skala på mina axlar, men någonting sånt. Ja? Okej. Låt oss säga nu att jag vill beräkna arean under den här kurvan. Och vi har ju tidigare förklarat att om man tar primitiv funktion av hastigheten, då får man sträckan för ett visst x-värde, va? Och det beror egentligen på att vi beräknar arean under den här. Så säg nu att nu vi skulle vilja beräkna arean här under. Och vi skulle vilja beräkna arean fram till att tiden är lika med 10. Ja? Låt oss säga det. Vi vill beräkna arean här under. Och vad är det egentligen man gör då? Jo, man beräknar ju alla såna här små rektanglar. Eller hur? Alla såna här små rektanglar. Och vad är basen på en sån här rektangel? Vad sa jag nyss? Ja, delta x. Och låter vi det gå mot oändligt små, då kallar vi att basen är dx. Ja? Oändligt smala rektanglar. Då har vi basen dx. Va? Ja, just det. Dt. Jättebra. Tack. Självklart. Dt. Så oändligt smala. Och vad är höjden på varje sån här rektangel? Den är ju f av t, eller hur? Och vi ska ha oändligt många såna här jättesmala rektanglar som alla har den här egenskapen. Alla de här rektanglarna har den här egenskapen att det är delta t gånger höjden för alla x-värden. Ja? Så vi kommer att få arean på det här sättet med massor av smala rektanglar. Ja? Så här. Och har vi oändligt många, då kommer det att bli precis arean under kurvan. På det här viset. Okej, och vad sa vi nyss att arean var lika med? Mm. Säg att jag skulle vilja beräkna sträckan. Hur lång sträcka har jag färdats efter 10 sekunder? Ja, vi kan ju titta på varje sån här, om man tittar på en enda rektangel. Det här borde jag sagt innan. Om vi tittar bara på en enda rektangel. Om vi tar och tittar på den här rektangeln till exempel. Vad innebär arean under den här rektangeln för den här hastighetsgrafen nu? Vad är det vi tar egentligen? Jo, vi tar funktionsvärdet. Vad är funktionsvärdet för hastigheten? Vad är det samma sak som? Om vi skriver det här som vi gör hela tiden. Vi tar alltså funktionsvärdet för en viss tidpunkt och multiplicerar det med ett jättekort tidsintervall. Vad är det man får då egentligen? Vad är det man får då? Att, om man tänker i såna här termer att f av t, det är en viss hastighet, eller hur? Det är en viss hastighet. Det skulle vara meter per sekund, va? Och så multiplicerar vi det med ett litet tidsintervall. Och vad är tid i för enhet? Sekunder, va? Eller hur?
Hastighet är i meter per sekund. Gånger en tid, en jätteliten tid. Vad kommer man att få då? Meter. Så här så hade vi V egentligen, va? Multiplicerat med en tid. Och då får man en sträcka, eller hur? Det kanske var lite förvirrande att skriva S här. Men jag menar alltså sekunder med S här. Och inte sträcka. Sekunder. Det var lite förvirrande, va? Sekunder menar jag där bara. Så att det är ganska naturligt. Det är ganska smart egentligen att arean under varje sånt här litet segment. Det talar om alltså hur långt har jag färdats på det här jättekorta tidsintervallet. Och lägger jag ihop alla de här små areorna, då får jag ju hur långt jag har färdats under 10 sekunder. Intressant. Så, vi har tidigare förstått och räknat ut att hur räknar man ut sträckan vi har färdats efter så här 10 sekunder? Jo, vi kan räkna ut arean här för 10 sekunder. Vi har ju tidigare sagt att det skulle vara den primitiva funktionen för veva. Och sen stoppar man in 10 så får man sträckan. Och det beror på att det är ju arean under allt det här. Så att, kolla här. Arean. Eller vi kan se så här. Vad står det där? Vadå? Var någonstans? Så det står M delat på S. Här. Här. Alltså gånger S. Det står meter. Jag har bara tänkt enheten här. Meter delat på sekunder, ja. Multiplicerat med sekunder, det kommer bli meter. Och det blir en sträcka alltså. Och det här är alltså varje sån här liten rektangel. Ja. Så att lägger vi ihop alla de här, då får vi veta att sträckan var färdats under 10 sekunder. Men varför? Varför gör det så svårt? Jag förklarar nu bara varför. Det är egentligen så förklarade inte det förra gången. Vi förklarade aldrig varför det är så att primitiva funktionen till hastigheten, att den blir sträckan. Men det beror på att den primitiva funktionen, det blir oändligt många sådana här små arior. Mm. Så titta här. Vi sa ju tidigare att ni vet att arean under allt det här, det är den här integralen som vi pratade om, eller hur? Och tidigare så vet vi att hur räknar vi ut sträckan efter 10 sekunder? Om man nu bara vet den här V-hastighetsdiagrammet. Hur räknar man ut sträckan efter 10 sekunder? Hur skulle jag kunna räkna ut sträckan efter 10 sekunder om jag bara har den här funktionen som talar om hastigheten? Hur skulle man göra då? Hur skulle man göra då? Jag skulle ta primitiva funktionen av v, va? Eller hur? Visst? Och vad skulle den primitiva funktionen vara? Det vet vi ju, va? Eller hur? Va? 16. 16 t kvadrat, eller hur? Nu ska vi se här. Vi gör så här istället. Arean under allt det här. Arean under allt det här. Det sa jag nyss. Det är integralen. Från x-värdet vi har här borta. Det är 0, eller hur? Och vad har vi för x-värde här borta? 10, va? Okej. Okay. Och vi ska ta det av den funktionen vi har. Som är 32t. Och sen med avseende på t. Så då skriver vi dt. Va? Och sen, när vi ska beräkna den här arean. Då så ska vi ta och hitta den primitiva funktionen till 32t. Vad är det? Det var 16t i kvadrat, va? Och vi ska använda oss av vilka gränser? Jo, 0 och 10. Okej. Okay. Och om vi nu tittar på... Vi kan fortsätta här. Då ska vi stoppa in 10 först. 16 gånger 10 i kvadrat. Vad blir det? 1600. Så arean här skulle alltså vara 1600 areaenheter egentligen då. Men... Vad vet vi egentligen här nu? Vad är det vi egentligen har fått ut? Jo, vi har fått ut hur lång sträcka vi färdats. För arean under ett VT, det skulle vara samma sak som sträckan. Så nu vet vi, det här säger oss att sträckan efter 10 sekunder är lika med 1600 areaenheter. Så sa vi förut. Men egentligen, kolla nu. Egentligen, så titta här, jag sa att man ska ta minus den primitiva funktionen. För här också. Men varför gör jag inte det just nu? Varför tar jag inte minus den primitiva funktionens värde vid 0? Jo, därför att kolla. 16 gånger 0 i kvadrat. Vad blir det? Ja, det kommer bli 0. Så det kommer ändå bli 1600 areenheter, va? Det meter. Jo, det blir ju meter nu. Det blir ju meter nu. Men skulle jag prata om area? Tänk att jag bara såg area här uppe.
Om jag bara tänker, utan att jag tänker att det är sträcka, så är det bara area, då blir areaenheter. Men om jag tänker mig att det här är ett VT-diagram, då är ju arean under VT-diagrammet sträckan. Så sträckan efter 10 sekunder skulle vara 1600, ja inte areaenheter där, meter såklart. Så. Kan du också lite till här? Vadå? Så. Då ska jag förbereda något annat här borta. Tänk att vi har samma hastighetsdiagram här. Vi har samma funktionsdiagram. Så. Och så ska vi titta på en annan sak här. Tänker att man ska ta ifrån tidpunkten 4 sekunder till och med tidpunkten 10 sekunder. Tänk att vi ska göra det. Vi ska räkna ut hur långt har vi färdats från den fjärde sekunden till den tionde. Och det kommer vara samma sak som arean under alltså det här VT-diagrammet. Men innan vi gör det så vill jag bara kolla på en annan sak så att man kan få en typ av känsla för det här. Hur skulle ni med en tidigare metod ha räknat ut det här? Alltså innan ni kände till det här, hade ni kunnat räkna ut arean under den här kurvan utan att känna till integraler på något sätt? Ja. Hur då? Utan att känna till integraler? Eller hur? För det här skulle vara en rektangel, eller hur? Triangel. Ja, en triangel, exakt. Så vi skulle kunna räkna ut det med hjälp av basen gånger höjden delat på 2. Eller hur? För ni ser att det är en rektangel. Triangel. Jag är lite trött i skallen. Så att, kolla här. Bara ett test, om det skulle vara i samma sak. Vad skulle höjden på den här triangeln vara om man tänkte att det är en triangel med basen gånger höjden delat på 2? Det här är bara någon form av ett litet test. Funkar vår metod? Ja. Vad skulle basen på den här triangeln vara? 10, va? Vad skulle höjden vara lika med i den här rektangeln? Triangeln. Det skulle vara V av 10, va? Vad skulle V av 10 vara lika med? Vad skulle V av 10 vara lika med? 32 gånger 10, va? Så det skulle vara 320. Ska vi se om det här kan stämma nu då? Då skulle arean alltså ha varit lika med basen som vore 10 gånger höjden som vore 320 delat på 2. Okej, det blir 3200 delat på 2. Det skulle bli 1600, eller hur? Så det är samma sak. Ja, varför? Jo, tänk om det är så att kurvan inte är rak. Då blir det ingen triangel, eller hur? Vi ska titta på det, ett sånt exempel alldeles strax. Varför ska man göra det så komplicerat då? Vi tittar på det alldeles strax. Men först gör vi det här exemplet. Tänk att vi ska räkna ut arean under den här kurvan. Alltså sträckan. Så då kan man skriva så här. Ja, sträckan mellan den fjärde och den tionde sekunden. Vi ska räkna ut den. Så sträckan. Vi skriver med skrivverktyget istället. Vi har sträckan från den fjärde sekunden till den tionde sekunden. Jag vill räkna ut det. Ja, det blir typ samma sak. Hur skulle ni tänka om ni tänkte så här, ni gjorde med trianglar? Hur skulle ni räkna ut den här arean? Om jag säger att arean är ju liksom lika med den här sträckan. Den sträcka vi vill ha. Sträckan, den kommer ju vara lika med den här arean som jag har här. Eller hur? Sträckan kommer vara lika med arean under VT-diagrammet. Och hur skulle ni ha räknat ut den om ni hade tänkt med era gamla metoder? Ja, Jonathan? Den stora triangeln som ni ser här, va? Minus den lilla. Visst hade ni gjort så? Kolla. Skulle ni ha räknat ut den här arean så kan ni tänka att det finns en liten triangel här. Och skulle ni räkna ut den stora som vi nyss har räknat ut och ta minus den lilla, då skulle man få det här gröna området. Intressant. Ja. Så låt oss titta på och jämföra med den här standardmodellen för hur man räknar ut arean. Jo, arean räknar vi alltså ut genom att ta integralen från den nedre integrationsgränsen. Vad är det i det här fallet? 4, va? Är det hur? Ja. Och den övre är 10. Och vad är det som är vår funktion? Vad är det som är vår funktion här?
Jo, det var den här V av T som var lika med 32T. Eller hur? Så då ska det stå 32T här. Med avseende på variabeln T. Och hur räknar man ut det här? Jo, då ska man ta ut den primitiva funktionen för 32T. Och vad var det? Det var 16T i kvadrat, va? Och sen så ska vi ta det från 4. Vi kan ta det i grönt också. Från 4 till 10. Från 4 till 10. Och då är det alltså samma sak som den primitiva funktionen för 10 minus den primitiva funktionen för 4. Och så kan vi bromsa lite grann här. Den primitiva funktionen för 10, vad kommer det att bli för någonting? Det kommer vara arean för den stora triangeln här, eller hur? För det är arean från 0 till 10 egentligen, va? Vad kommer det här, den primitiva funktionen för 4, att tala om? Lilla. Jo, det kommer vara den lilla triangelns area. Och det verkar rimligt, för det är så vi ska göra. Så kan vi titta här då. Okej, den primitiva funktionen av 10. Här inuti har man den primitiva funktionen. Så det blir alltså, det har vi räknat ut förut. Det blev 1600, va? Vad blir den primitiva funktionen för 4? Ja, då är det alltså 16 gånger 4 i kvadrat. Så då blir det alltså 1600 minus 16, vad blir det här då? 4 gånger 4 blir 16. Så då blir det 16 i kvadrat. Och vad blir 16 i kvadrat? 16 blir... Kan vi kolla här? 256. 256, ja det blir nog. 256. Och sen ska vi ta 1600 minus 256. Så är ni med på att 256 är arean på den lilla triangeln? Och så tar vi 1600 minus det svaret. Och då får vi 1344. Och vad är det säger egentligen då? Om man skulle svara på den här frågan. Sträckan från den fjärde sekunden till den tionde sekunden. Vad skulle svaret vara i så fall? Mm. Svar. Hur långt har vi färdats från den fjärde till den tionde sekunden? 1344. Jo, svaret skulle vara att vi har färdats 1344 meter från den fjärde till den tionde sekunden. Och då kan vi fråga sig, färdas vi någonting som går snabbt eller någonting som går långsamt? Någonting som går väldigt snabbt, eller hur? Undrar vad det kan vara för någonting. Okej, nu ska jag... Jag ska visa varför det är så här att vi måste krångla till det. Varför kan man inte bara räkna basen gånger höjden delat på 2? Och då ska vi kolla på ett sista exempel innan ni ska få fortsätta att testa det här och räkna själva. Nej, vi ska inte riktigt ta en rast. Så att, titta, tänk er följande. Tänk er att vi har en y-axel och vi har en x-axel. Det är ju kanske det vi brukar tänka oss i den här kursen. Och sen så ska jag rita en annan funktion. Jag ska rita en funktion som är f av x är lika med x kvadrat plus 1. Hur ser den ut ungefär? Hur ser den ut? Hur ser x kvadrat plus 1 ut? Var någonstans skär den y-axeln? 1, va? Så den kommer skära y-axeln här vid 1. Och sen så kommer den att gå upp sådär, va? Och sen så kommer de se exakt likadan ut på andra sidan. Och jag lyckades inte riktigt. Men ungefär. Något sånt där, va? Och tänk er nu att jag ska räkna ut arean från det här stället. Där x är lika med, vi kan säga, minus 2. Och jag ska räkna ut fram hit där x är lika med 2. Så jag ska räkna ut den här arean. Och det är alltid så att det är arean mellan funktionen och x-axeln som vi får ut. För det är alla de här rektanglarna alltså som vi räknar på. Hur ska man då göra? Hur ska man göra? Jo, den här gröna arean är alltså lika med integralen från... Vad är den nedre integrationsgränsen nu? Minus 2, va? Vad är den övre gränsen? 2. Och vad är integranden? Vilken funktion är det som jag har här?
Vilken funktion är det? Vilken är min funktion? Ja, vilken funktion då? Ja. Det är x kvadrat plus 1, eller hur? Och det är med avseende på variabeln x. För jag integrerar över x. Okej, då ska vi tänka här. Vad är den primitiva funktionen till x kvadrat plus 1? X upphöjt till 3. Delat på 3, va? Plus x. Och gränserna är här fortfarande alltså då minus 2 och 2. Och vad kommer det här att bli nu då? Vad kommer det här att bli? Jag ska alltså stoppa in den här första nu, så ska jag stoppa in 2 här. Så det blir 2 upphöjt till 3 genom 3. Jag kan göra det med grönt så blir det väldigt tydligt vad jag har stoppat in. Så 2 upphöjt till 3 plus 2. Är ni med? Eller? Ja. Och sen så ska jag ta minus. Och sen ska jag ta den andra integrationsvariabeln. Alltså, för det var ju här. Det här är alltså f av det större funktionsvärdet. Och här så har vi den primitiva funktionen av den mindre värdet då, på variabeln. Så då skulle alltså istället stå minus 2 upphöjt till 3. Delat på 3, va? Och vad blir det här i så fall? Jo, det blir ju plus minus 2, eller hur? Och nu ska vi se, vad kommer det här att bli då? 2 upphöjt till 3, vad blir det? 4, 16. Ja, det blir 4 gånger 2, det blir 8. 8 tredjedelar. Va? 2 gånger 2 är 4. Ja. Gånger 2 blir 8. Ja. Det är 3, 2 gånger varandra. Plus 2. Och vad blir det här då? Minus. Vi kan behålla minustecknet. Minus 2 upphöjt till 3. Kommer det bli plus 8 eller minus 8? Kommer det här bli plus 8 eller minus 8? Precis, därför att minus gånger minus blir plus. Vi har ett udda antal minus gånger varandra. Då blir det negativt. Så det blir minus 8 tredjedelar. Och det här blir vad då? Plus eller minus 2? Minus 2, va? Och sen är det minus framför. Det betyder att de här kommer alltså att... vad då? Det blir plus. Så vi har 8 tredjedelar. Plus 2. Plus 8 tredjedelar. Plus 2. Det är därför alltid jätteviktigt tycker jag att ni sätter ut en sån här parentes runt den här bakre. Så att ni kommer ihåg att allt här inuti måste byta tecken. Och svaret blir alltså då att vi har... är ni med på att vi har två stycken sån här? Vi har två stycken 8 tredjedelar. Plus 2. Egentligen. Jag skulle kunna se det så. Jag ser det så därför att jag ska visa ett smart knep när man ska räkna ut den här typen av integraler strax. Och då blir det här alltså... ja, 2 gånger 8, det blir 16 tredjedelar plus 4, va? Och skulle jag räkna ut vad det här blir exakt, hur skulle man göra för att få det här i som ett bråktal enbart? Jag skulle skriva om 4 också som tredjedelar, va? Och hur många tredjedelar är 4? 12 tredjedelar. Jag multiplicerar med, jag förlänger med 3 helt enkelt. Multiplicerar 4 med 3 så får jag 12. Och den här ettan som finns här under har multiplicerat med 3. Så totalt sett så har jag då 28 tredjedelar. Och det skulle vara svaret. Det skulle vara arean i det här fallet då. 28 tredjedelar. Okay. Titta bara på en sak här. Det finns ett smartare sätt att gå tillväga när man har en funktion här. Där vi ska beräkna arean. Från det här minus 2 till ett lika stort värde på andra sidan y-axeln. Vad vet ni om en andra gradare? Vi säger att den är symmetrisk, eller hur? Den här är symmetrisk runt y-axeln. Så ett smart sätt, det är bara ett tips. Om vi ska räkna ut den här. Ett tips. Ett tips. Det skulle vara att så här. Arean skulle kunna räknas ut på det här sättet istället. Den skulle kunna räknas ut som två stycken. Hör ni? Två stycken areor. När vi går från 0 till 2. För den här funktionen. X kvadrat plus 1. Det är x. Ser ni? Det här skulle man kunna göra istället. Okej.
Man skulle kunna göra så. Mm. Och då ska vi kolla. Okej. Tvåan behåller vi. Och sen, vad blir det här då? Resten. Vad ska man göra med här? Om man ska ta primitiv funktion till x kvadrat plus 1. Vad blev det för någonting? 3 x upphöjt till 3. Genom 3 va? Plus x. Från 0 till 2. Jo, hur tänkte jag här? Varför tänkte jag 0 till 2? Jo, tänker att arean från x lika med 0 till 2. Det är den här arean, eller hur? Och hur? Den här är ju exakt lika stor, eller hur? För den är symmetrisk funktionen. Så jag kan istället räkna ut arean från 0 till 2 och ta två stycken sådana. Är det bara de lika? Ja, det är bara när funktionen ser likadan ut på båda sidor. Då kan man göra det. Men det är smart. Därför att titta vad smart det är. Nu så ska jag räkna ut det här. Jag behåller tvåan framför. Nu räcker det att jag stoppar in tvåan här. För titta, då ska jag räkna ut 2 upphöjt till 3 genom 3 plus 2, eller hur? Men, vad händer när jag stoppar in 0? Det blir 0, så den behöver jag inte ta med då. Och då blir det liksom lite enklare. Då är det bara det här, då kommer jag direkt hit. Behöver inte räkna ut den andra, för finns det bara x och ingen konstant här. Då så kommer jag inte att behöva räkna den. För 0 kommer ju bara försvinna. Så då blir det ju helt enkelt det som jag hade förut. 2, 8, tredjedelar, plus 2. Och det skulle bli samma svar som jag hade förut där. 28 tredjedelar. Så det är ett knep som man kan använda sig av. När det är en symmetrisk funktion så här. Och den här arean på vänstra sidan av y-axeln ser likadan ut som den på den högra. Men det funkar också på det här sättet. Okej. Okay. Jag hoppas jag har förklarat det någorlunda. Kanske att det varit lite komplicerat någonstans här. Men själva idén då. Det ni ska komma ihåg att använda. Det är alltså det här receptet. Arean under en graf. Det är lika med integralen. Från A till B. Och man tar integralen av funktionen. Den kurva vi har. Med avseende på variabeln x. Och det här betyder egentligen bara att det är liksom höjden på varje sån här stapel. Gånger bredden på den här stapeln. Som är exakt jätteliten. Och vi integrerar över jättemånga sådana rektanglar. Och det gör vi genom att ta reda på den primitiva funktionen till f av x. För de här gränserna. Och sen tar man den primitiva funktionens värde för övre integrationsgränsen. Minus den primitiva funktionen för den nedre. Lycka till. Jag hoppas det kommer att gå bra.